Hej på dere som ser på dette. Jeg har haft en stillsam eller rolig gudstjeneste her i dag. Men det var et tag siden jeg sendte på live her på Facebook også, så jeg tenkte jeg har ytterligere en rolig gudstjeneste med dere som ser på. Jeg pleier å ha en mikrofon, så jeg håper at det høres greit både om jeg snakker og spiller. Du som ser på får gjerne gi feedback om det høres greit. Er ljudet greit både om jeg spiller og snakker? Selv om jeg ikke har mikrofon i dag, så gi gjerne feedback på det. Katti og Ove her, så hyggelig å se dere. Hei, det høres jättebra. Så fint da. Jeg skal gjenta litt av den stille gudstjenesten som jeg har haft med gjester her i huset i dag. Flytter den litt. Jeg skal gjenta litt av det jeg har snakket om. Jeg kan si på en gang, jeg har snakket om blodet. Det ligger så mye i det med blodet. Bibelen sier at själen ligger i blodet. Själen, alltså psyket, tankarna, känslorna, allt det där. Det ligger personligheten, det ligger i blodet, står det. Livet finns i blodet. Om vi tänker oss den här bägaren utan någon vätska, så är den ju bara tom. Precis som kroppen din är en bäger utan blodet, så är kroppen din bara tom. Det är inte något liv där om du inte har något blod i kroppen. Så när Jesus gav sitt blod, så gav han sitt liv. Så har vi det med Abels blod. Abels blod ropte till Gud från marken. Så blodet talar, det snackar. Och det vet vi allesammans om vi går till lägen. Vad gör lägen när det är psyk? Ja, de tar en blodpröve. Varför tar de en blodpröve? Jo, för att blodet ditt snackar. Det talar om vad som är fel med kroppen din. Blodet innehåller information, det innehåller ett budskap. Om du har någon typ av sjukdom, så tar man blodprövar och finner ut av det mesta genom blodet. Blodet är en bärare av information, ja, blodet det snackar. Abels blod ropte till Gud från marken. För att Kain hade dräpt han, så ropte Abels blod från marken till Gud. Hävn, hävn. Men i det nya testamentet kan vi läsa om Kristi blod som ropar högre än Abels blod. Och det ropar tillgitt, tillgitt, tillgitt. Alltså förlåtet på svenska. Förlåtet, förlåtet. Abels blod ropar för hans räkning. Mig, Abel, vill ha hämnd. Det handlar om han. Men när Jesu blod ropar ändå högre att allt är förlåtet, allt är tillgett, så ropar det ändå högre, och då ropar det inte för en person utan för hela mänskligheten. Förlåtet, tillgett, förlåtet, tillgett. Det ligger så mycket i blodet. När två människor ingår en blodspakt, man skär så blod flyter, och så ingår man en blodspakt. Ordet beirit, beirit på hebraisk betyder pakt. Det betyder att skära så att blod flyter. När två människor ingår en blodspakt med varandra, så betyder det, eftersom livet ligger i blodet, så betyder mitt liv är ditt liv.
Det betyder att om jag är rik så är plötsligt du rik, för allt det jag äger är ditt. Om du är i skuld, i gäll, så har jag skuld och gäll, för allt ditt är mitt. Om din familj har problem så har jag problem, för allt ditt är mitt. Tänk när Jesus ingår ett nytt förbund, en ny pakt med oss, med mänskligheten, så gör han det med sitt blod. Han säger om bägaren som han sänder runt: detta är mitt blod, den nya pakt, det nya förbundet, som vi får dricka av. Vi tar del av hans blod. Det betyder att allt som är hans är vårt. Men det betyder också att allt som var vårt blir hans. Det betyder att hans, vår synd, vår tillkortakommande, vår brist, våra problem blev hans. Och allt det som var hans, det blev vårt. Hans rättfärdighet, hans syndfrihet, hans perfekta väsen, hans perfekta person blev vår. Det är fantastiskt, vilket budskap. Blodet, Kristi blod talar högre än Abels blod. En gång om året så gick ypperste prästen, överste prästen, in bakom förlåten i templet. Det var ett stort töjstycke som den här gardinen, men mycket tjockare. Då kunde han gå in där en gång om året, men först var han tvungen att rensa sig, och så kunde han gå in där med blodet av bockar och kalvar som täckte över synd för ett år framåt i tiden. Ja, framåt i tiden. Varför var de tvungna att täcka över synden framåt i tid? Jo, för annars så skulle de ju inte klarat av en enda dag och leva under loven om de inte redan hade liksom sonat synden i förkant, för då hade de liksom dödet av själva synden när de levde under lagen, under loven. Men det ordet för täcka över synd betyder täcka över, som jag säger, ordet täcka över. Det var som att sopa under mattan, att feja under teppet, som man säger på norsk, att man tar skräp och sopar under mattan, man täckte över synden. Det vi kallar för atonement på engelska, försoning brukar vi kalla på svenska, men det handlar om att blodet täckte över synden. Men när vi kommer in i det nya testamentet, när vi ser vad Jesu blod gör med synden, så är det inte längre ordet att täcka över, utan det är på en ny nivå. Det är ett ord som betyder att det utplånar synden från existens. Så Kristi blod talar inte bara bättre än Abels blod, det talar också mycket, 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 mycket bättre än blodet av bockar och kalvar som bara kunde täcka över synd för en begränsad tid. Men här kommer Jesu blod in i bilden, och det täcker inte bara över synden, utan det utplånar den, och inte bara för tillfälligt för ett år framåt i tid, utan för evighet, från evighet till evighet, från tidernas begynnelse till tidens slut, så blir allt utplånat. Så tacka Jesus, bara prisa Jesus, lyft händerna där du står och tacka Jesus för hans blod som har utplånat all synd för evighet. Den kortaste versionen av evangelium är en man, en dag, ett offer. Det är så kraftfullt. Det behövdes bara ett offer under en enda dag. En enda dag, ett enda offer för all tid, för hela mänskligheten, från tidernas begynnelse till tidens slut. Ett enda offer. När Jesus gav sitt blod, det står att själen ligger i blodet, så gav han sitt liv, sin personlighet, sin själ. När du tar bägaren
nattvardskalken som vi gör till minne av han, så handlar det om att du symboliskt sett dricker blodsförbundet, du dricker Jesu själ och du får hans tankeliv in i ditt system. Vi pratar om att vi har tankelivet, tankar, att vi har liksom sanningen i hjärtat. Men vi tränger ju att sanningen i hjärtat går från hjärtat upp till sinnet, till vår bevissthet, till vår medvetenhet. Hjärtat pumpar runt blodet i kroppen så det kommer upp till din hjärna, syresätter hjärnan så den kan tänka och få en wow, en uppenbarelse. När du har fått Kristi blod i ditt omlopp så får du plötsligt Kristi tankar upp i huvudet ditt. För den Gud vi har. Tänk att det handlar om blodet. Det finns så mycket blod, det finns information i blodet. Blodet talar och det talar än idag. Det här blodet, Kristi blod, ger dig nya tankar, ny förståelse. Det står i ord i skriften så här, att ditt inre ska strömma av strömmar av levande vatten. Strömmar, floder av levande vatten. Levande vatten. Vi tvättade rena i kraft av vatten, bad av ordet, står det. Så Guds ord är det här levande vattnet. Men det händer någonting när Jesus kommer i beröring med vattnet. Då händer det någonting. Det är vatten som strömmar fram ur ditt inre på grund av den heliga anden. När Jesus rör vid det vattnet så blir det till vin. Och när det blir till vin så är det Jesus pratar om. Detta är mitt blod, det nya förbundet. När vattnet som flödar från ditt inre blir till vin för att Jesus han rör vid det så blir det till vin. Så är det hans nya förbund som får komma ut i din mun. När bägaren flödar över så är det plötsligt vin som rinner ut till människorna runt dig. Det goda vinet, det nya vinet, budskapet om Jesu Kristi nya förbund om blodet. Hej Osama Shaya, vad hyggligt att se dig. Det flödar av levande vatten, det blir till vin. Pratar om blodet, om Jesu blod. Blodet, det står att blodet renar oss, rensar oss. Livet ligger i blodet. Du har fått Kristi blod, du har fått livet genom Kristi blod. Och du bärar av det, du är inte en bägare som är tom, du är fylld. Och det flödar av inre vatten som blir till vin, som blir till liv, som blir till försoning. Det här är någonting levande, det är fantastiskt. Det förvandlar oss, det får oss att tänka på ett nytt sätt. När David i Gamla testamentet fick syn på Goliat. Alla andra sprang från Goliat, men David han sprang mot Goliat. Varför? Jo, för hur kan man låta den där oomskurne filisten håna oss, sa David. Vad menar han med det, oomskurne filisten? Jo, han hade förståelsen av blodsförbund. Han förstod att blodet gör att allt som Gud har är mitt. Så jag har Guds styrka. Jag har Guds seger. Jag har Guds vinst över den här Goliat. Han kan stå där och håna så mycket han vill, men jag är i förbund med Gud den högste. Så han sprang rakt emot Goliat. När alla andra såg den där jätten som var så stor, så kände de sig så små, men David han såg det där stora huvudet, kan jag bara inte missa. Han blev frimodig för han visste att han var i förbund med Gud. Goliat är en bild på Satan, på djävulen.
Men tillsammans med Jesus Kristus så står det att vi ska vinna mer än en överväldigande seger. Så när du vet att du är i förbund med Gud den högste, så kan du springa mot Satan, och så springer han från dig. Halleluja. Tänk att du har Gud på din sida genom ett förbund. Jag har sagt det många gånger förut, men jag vill säga det igen, att Bibeln, vi läser den ofta så fel. Vi läser den som en handbok hur man ska leva rätt eller fel, eller en lagbok vad man ska göra eller inte göra. Men det är inte det Bibeln handlar om. Bibeln är ett testamente, och man läser testamentet för att se vad man har fått i arv. Och ett testamente blir giltigt när den som har skrivit det har dött, och Jesus, han dog, han gav sitt blod, han gav sitt liv, så att testamentet blev ditt. Han förseglade sitt kontrakt, sitt testamente, sitt förbund med mänskligheten med sitt blod. Det är ett blodsförbund. Ett blodsförbund går aldrig att bryta. Blodsförbund står evigt fast. Och när Gud förseglar sitt förbund med mänskligheten, med dig personligen, genom sitt blod, så har han skrivit under sitt kontrakt med sitt blod. Det finns ingenting som kan bryta det. Det gäller dig för evigt. En skuggbild i gamla testamentet på blodsförbund var när Gud snackade med en kille som hette Abraham. Han fick sedan ett nytt namn till Abraham. En bild på Guds välsignelse med H-et. Men när han snackade med Abraham och sa, jag ska ingå ett förbund med dig idag, så gick Abraham direkt och hämtade djur som han slaktade och delade i två stycken. För han visste hur blodsförbund skulle gå till på den tiden. Man delar ett djur. Det var en bild på att om du bryter förbundet ska det gå för dig som det gick för djuret. Du blir delad i två. Och det händer faktiskt med oss än idag, att när vi inte känner till Guds förbund med oss, med Guds blodsförbund med oss, så blir vi som delade i två, för vi blir splittrade, vi får en tudelad tanke, vi får en dubbel gudsbild. Ena dagen så upplever vi att Gud är god och snäll och kärleksfull, men nästa dag så tänker vi att han tycker inte om mig för jag är inte bra nog. Så splittrade blir vi än idag när vi inte förstår Guds förbund med oss. Det nya förbundet. Då blev vi delade som det där djuret. Så det sker än idag. Och när Abraham hade delat djuret i två delar, och så kom det fåglar och började äta på köttet, då började han jaga fåglarna och sa, Gud, nej, det här går inte. Så han la Abraham i en djup, djup, djup sömn. Och när Abraham låg i den där djupa sömnen, så var det som att han såg vad som hände i anden. För plötsligt såg han en rökpelare och en eldpelare. En ildsöjle och en röksöjle. Och så gick de mellan köttstyckena. Egentligen var det Gud och Abraham som skulle gå mellan köttstyckena för att ingå förbundet. Man skulle trampa blodet och så vidare och byta plats med varandra. Men plötsligt så var det en eldsöjle, en röksöjle, en eld- och rökpelare som gick mellan köttstyckena. En bild på fadern, en bild på sonen som ingår förbund. Det är en skuggbild av det Jesus har gjort, för det är ett förbund mellan Jesus som människosonen och Gudfadern som Gud. Så Jesus representerar hela mänskligheten. Han ingår sitt förbund med mänskligheten, eller med Gud, för mänskligheten. Det var därför Jesus var nöjd att vara en människa. För att försegla ett förbund mellan människa och Gud. För han var din och min representant som var nöjd att vara en människa på helt likt villkor med oss. Enda undantaget var att han var syndfri. Så han kunde ingå det här förbundet med Gud. Så allt det Gud hade blev vårt. Det är fantastiskt vilken Gud vi har. Så på grund av Jesu förbundsblod så är allt Gud har det ditt. Guds helighet, Guds rättfärdighet, Guds godhet, Guds styrka, Guds makt, allt vad du kan komma och tänka på, det som Gud har, det är ditt. Tänk vilken Gud du har. Och
Jesu förbundsblod, det går inte att bryta, det här evigt, det står evigt fast. Så som Goliat blev ett offer för David, så blir Satan ett offer för dig. Han må fly. För du är i förbund med Gud den högste. Jan-Erik, Fred, ni är i förbund med Gud den högste. Det finns ett ordspråk här i Skandinavien där man säger att blod är tjockare än vatten, men det är inte det upprinnliga ordspråket. Det upprinnliga ordspråket som de semitiska folken hade, Abrahams söner, araber, judar, de hade ett annat ordspråk. Och det var att blod är tjockare än mjölk. Vad betyder då det? Blod är tjockare än mjölk. Och det betyder att de två bröder hade druckit bröstmjölk från samma mor. De hade samma mamma. Om jag var en av bröderna och jag ingår ett förbund med någon annan, så är det förbundsblodet är starkare än det fysiska bandet till min fysiska bror som jag drack samma mjölk med. Blod är tjockare än mjölk, det är det riktiga ordspråket. Så förbundsblodet är så mycket starkare än något jordiskt band du kan tänka dig. När du ingår i ett blodsförbund så är det starkare än något annat jordiskt, för här har vi en andlig grej i blodet. Det är fantastiskt, va? Och Jesus, han visade tydligt på korset. Han säger till Johannes, Johannes, se din mor. Och så pratar han om sin mamma, och så säger han till sin mamma, kvinna, ser din son. Han visar att det här bandet som ni har är nu starkare. Ni har ett andligt band, för ni har samma tro, ni är i samma förbund, ni är i släkt. Och själen ligger i blodet. När vi tar Jesu blod, dricker från bägaren, en bild på att hans tankar, hans känslor, hans sinnen blir ett med dina. Du kan låta ditt sinne förnyas av tankarna som kommer från Kristi ande. Låt oss be samman. Tacka dig Jesus för att du är här med din ande. I Jesu namn så tackar jag för din fred för alla som lyttar nu eller i efterkant. Tackar för att blodet får tala, blodet, Kristi blod får tala i vårt inre. Blodet vittnar och det talar om att du är tillgivet, om att du är en ny skapning i Kristus Jesus, om att du har fått allt det Gud har. Tänk vilket förbund. Snacka med Gud i ditt inre, bara prata med Gud om detta just nu. Tacka honom för hans blod som den nya pakt. Hans blod är den nya pakt. Tacka honom för att allt hans har blivit ditt genom ett nytt förbund, genom en ny pakt, så har du fått ett arv. Ber att vi alla ska uppenbara ändå mer av vad hans dyrbara blod innebär för oss. Den nya pakt, vad den innebär för oss i Jesu namn.
Tack och amen. Ja. Hello.